Okej. Har du sett filmen? Jag har sett filmen. Gammal är. Teknik, styrka. Ja, du behöver inte ta, tror jag. Kör igång. Kom igen. Kom igen nu. Tiden går. Men har du sett förut? Han hälsar på honom, Magnus. Det gäller att ta in nu. Kom igen. Teknik. Teknik. Kom igen. Den andra på teknik. Jag vet inte, han står med axlarna sådär, Magnus. Ska du testa det? Skrik. Kan du testa stå med axlarna sådär som han gör? Ta i, skrik åt honom. Ta i nu då! Skrik åt honom och byta teknik annars. Eller tröttar du ut honom? Teknik. Han känner av sin arm lite med, så han är lite försiktig. Kom igen! Kom igen! Det är gott om tid. Kolla tekniken, Magnus. Ska du inte köra på axlarna sådär som han gör? Jag är för lång för det. Är du för lång för det? Åh, hej, nu då. Tiden går. Gör det rätt. Sådär, ja. Nu är det som du brukar. Ja! Det är rätt. Nåf. Vad är nyckeln? Skynda dig! Välkommen ut! Tackar! Det var ju också en teknik. Vad jobbigt. Den gjorde han väl sist med, tror jag. Men det är att han är så långt ner som man får... Det kommer mitt emellan, man vill lägga på axeln, men därför... Du är för lång. För lång för nyckeln. Nyckeln. Men de stod och skrek på mig utanför. Jag kände också att... Först hade jag nästan bara tänkt springa och krossa rakt igenom på det, men så tog det ändå stopp. Jag tänkte, då får jag väl trötta ut den lite. Och sen började jag känna, samtidigt som de skriker, att kanske tiden håller på att ta slut här. Det är dags att börja sätta fart.